Att nu få en socionomutbildning till Halmstad högskola är för oss inom socialförvaltningen och kommunen en väldigt viktig del och något som vi har saknat en tid. På utbildningen så lär du dig att arbeta med socialt arbete på såväl individnivå som gruppnivå och samhällsnivå. Socionomprogrammet i Halmstad är en tvärvetenskaplig professionsutbildning där du bland annat läser ämnen som sociologi, juridik, psykologi och så vidare. Vi har också ett nära samarbete med omliggande kommuner där du kommer få göra verksamhetsförlagd utbildning för att också prova på det praktiska sociala arbetet. Jag heter Jannica Andersson och jag är lektor i socialt arbete på Högskolan i Halmstad och programansvarig för socionomprogrammet. Att arbeta som socionom är väldigt roligt först och främst, men det är också utmanande och utvecklande. Man har ju sig själv främst som ett arbetsredskap och behöver vara väldigt observant på hur man själv mår och hur du uppfattas och uttrycker dig. Jag heter Emma Selstad och arbetar idag som metodstödjare på socialförvaltningen i Halmstad, barn- och ungdomsavdelningen. Som socionom så arbetar du med att möta människor som av olika anledningar behöver stöd och hjälp. Och då kan det handla om att man på olika kreativa sätt ska hitta lösningar för att de ska ta sig vidare och hitta en varaktig situation i sitt liv. Jag heter Anna Toll och jag jobbar som första socialsekreterare på barn- och ungdomsavdelningen på socialförvaltningen i Halmstad. Det som gör socionomutbildningen i Halmstad unik, det är dels att vi har ett väldigt starkt intersektionellt fokus i vår utbildning. Intersektionalitet som tanke finns med hela vägen från kurslitteratur till vilka som föreläser, vad vi föreläser om och hur vi hanterar de ämnen vi tar upp på socionomutbildningen. Och intersektionalitet handlar ju om att förstå hur faktorer som till exempel etnicitet, könsidentitet, kön, klass, ålder och så vidare påverkar en individs förutsättningar och möjligheter i samhället. Det andra som gör socionomutbildningen i Halmstad så unik, det är att vi har två tydliga profilområden. Det ena är digitalisering och där får du lära dig allt om hur digitalisering påverkar det sociala arbetet. Det kan handla om dels om nya sociala problem som uppstår i och med digitaliseringen, som till exempel sociala medier och de problem som uppstår där. Det kan också handla om hur du får lära dig att använda digitala verktyg i det sociala arbetet. Och där det kan finnas både då fördelar och nackdelar med digitaliseringen. Det andra området är hållbart socialt arbete och det som i många sammanhang brukar kallas grönt socialt arbete. Och där handlar det mer om klimatförändringen, hur vi ska ställa om till ett hållbart samhälle och hur det påverkar vår syn på till exempel faktorer som välfärd. Hur det påverkar hur det sociala arbetet kan utövas. Vad kan vi väva in i det sociala arbetet för att skapa ett hållbart samhälle? Att arbeta som socionom är spännande och utvecklande. Ingen dag är den andra lik eftersom dagarna hänger ihop med människorna man möter. Som socialsekreterare kan man utreda en exempelvis familjesituation, hur de har det och se om de behöver någon form av stöd. Man kan även arbeta som socialsekreterare med vuxna som har någon form av psykisk funktionsvariation eller missbruk. Eller med barn eller vuxna som har någon annan form av fysisk funktionsvariation. Du kan även arbeta inom äldreomsorgen med ekonomiskt bistånd, som kurator inom skola eller sjukvård eller som behandlare inom någon form av öppenvård eller stödboende eller HVB-hem.